jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att göra en marsfavoriter, och jag vet inte hur länge sedan det var som jag gjorde en månadsfavoriter. Det var i alla fall flera månader sedan, och det är bara för att jag har inte riktigt känt att det har varit så här mycket nya produkter som jag har känt att jag tyckte om och sådär. Och sen så har jag ju faktiskt en buy and try varje gång i månaden där jag visar upp produkter som jag testar ut under hela månaden, och sen recenserar jag och berättar för er vilka som jag tycker om och inte. Så för er som har missat den serien, eller vad man ska kalla det, så kommer det finnas en spellista i beskrivningen med alla mina buy and tries. Så den första produkten som har varit min favorit i mars, det är en ansiktsrengöring ifrån L'Oréal Paris. Och den här heter Calming Gel Cream Wash. Och anledningen till varför jag tyckte om den här så mycket är för att den är både parfymfri och tvålfri. Så den är jättebra för känslig hy, just för att den kan inte riktigt irritera huden som vissa andra rengöringar som innehåller parfym kan göra. Sen är den relativt billig, den kostar runt 60 kronor tror jag, och sen så lämnar den inte heller en så här sträv känsla på hyn efteråt. Min nästa favorit har varit min Nordic Moisture Match ansiktskräm, och den här jag har är för normal till kombinationshy, och anledningen till varför jag har gillat den här är för att den är superbillig, den kostar runt 50 kronor. Den sjunker snabbt in i huden och den har funkat jättebra för min hudtyp. Nästa grej jag tänkte visa er har jag visat ett antal gånger på min kanal att jag tycker om. Men eftersom vi har blivit så många nya på den här kanalen nu som jag är så tacksam för, så tänkte jag att jag skulle dela med mig av lite gamla favoriter som jag har älskat jättemycket helt enkelt i alla månader detta året egentligen. Men... Och det jag pratar om är alltså en Real Techniques Miracle Complexion Sponge. Och den här använder jag varje dag till att applicera min foundation och min concealer, eller BB-cream eller vad jag nu använder. Och det som har gjort att jag har älskat den här så himla mycket, det är just för att man får så himla felfritt resultat av den här. Det blir liksom naturligt, men det blir ändå lagom täckning att ha till skolan och sådär. Och sen en till anledning till varför jag tyckte om den så mycket är för att den är väldigt hygienisk. Eftersom man blöter den varje gång innan man använder den, så blir det att man tvättar den oftare. Jag brukar också skvätta på lite diskmedel för att den ska bli fräsch och lukta gott. Nästa grej jag har att visa som jag tyckte om jättemycket är ett ganska nytt inköp. Och det här är en puderborste som kommer ifrån Babyliss. Och jag hade ingen aning om att Babyliss gjorde borstar. Men det här är nog bland av de bästa borstarna som jag har testat i hela min sminkhistoria. Och Babyliss har ganska många borstar att välja mellan faktiskt. Jag hittade dem på ICA Maxi. Och de hade puderborste, så här snedställd rougeborste. De hade sån här platt foundationborste, ögonskuggsborste. Så här brynborste, de hade hur mycket som helst. Anledningen till varför jag gillat den här borsten är så mycket är för att först och främst så har jag aldrig sett att Babyliss har gjort borstar förut, så jag blev väldigt glatt överraskad och ville väldigt gärna testa den här. Men sen också för att den är jättelen, den är jättemycket lenare än Real Techniques borstar, och de är ju hur lena som helst. Men sen också att skaftet har en tyngd till sig som gör att den känns ganska lyxig. Ja, men den är liksom tung och den känns väldigt välgjord och känns som det är väldigt bra kvalitet. Och sen tänkte jag visa en gammal favorit som jag alltid går tillbaka till när jag ska använda en bas. Och det är Luminous CC Cream. Och anledningen till varför jag har tagit med den i denna videon är inte bara för att det är typ den bästa sminkprodukten jag har testat, utan också för att jag vet att ni är många som tittar på mina videos som precis har börjat med smink. Eller liksom inte tycker om att köpa jättedyra sminkprodukter. Och det gör inte jag heller egentligen, jag kanske unnar mig det någon gång ibland. Men det här är som sagt Luminous CC Cream, och CC Cream är någonting som jag verkligen kan rekommendera om man börjar med smink. Och om man känner att man vill jämna ut sin hudton, man känner att man vill ha lite täckning men att det ändå ser naturligt ut, och något som har ett liksom rimligt pris, så är det här verkligen någonting som jag kan rekommendera. Man får ett så jämnt resultat, det jämnar ut mina rödheter i ansiktet jättebra. Det står också på att det ska vara en 6-in-1, så den ska vara en foundation, en concealer, primer, en highlighter, ska den hålla länge, och SPF 20. Så att den har SPF i också är jättebra nu när våren börjar komma och solen förhoppningsvis kommer att skina lite grann. Nästa grej jag har att visa är också en gammal favorit, och det är Maybelline New Yorks Fit Me Concealer. Det här är den bästa concealer jag någonsin testat också. De där två tillsammans kan vara den bästa kombon någonsin tror jag. Den har så otroligt bra täckning och jag tycker att den ljusar upp under ögonen utan att lägga sig i de här små vecken eller rynkorna som jag har under ögonen. Och det känns verkligen som att den håller igenom hela dagen utan att den liksom, som sagt, torkar ut eller så. Sen vidare till någonting som verkligen har varit en jättestor favorit för mig den här månaden. Och det är en contouring palett ifrån Smash It Cosmetics. Och jag älskar den till döds, den har så himla många användningsområden.
Den har då två stycken contouringskuggor, två kompaktpuder och två highlighters kan man säga. Alla färgerna är matta och det jag brukar använda de bruna skuggorna till, det är att jag brukar blanda de här två till att använda som contouring. Sen så brukar den här färgen vara perfekt för mig att fylla i mina ögonbryn med. Och sen det här vita pudret här och det här som är typ lite bananfärgat, eller det är så här lite gultonat. De två brukar jag blanda tillsammans och så brukar jag sätta min concealer under ögonen med den för att det ska ljusa upp ytterligare lite. Och ja, som sagt, jag har fått så stor användning för den här och jag tycker att den är väldigt prisvärd, väldigt lätt att resa med för er som gör det mycket. Sen till en till grej som är ett nytt inköp som jag köpte samtidigt som borsten ifrån Babyliss. Och det är en utav Max Factors nya råscher och den här heter Cream Puff Blush. Och det är inte en rås. Och det är inte en krämrås som man tror på namnet, utan detta är en puderrås men den är väldigt krämig i konsistensen. Färgen jag har heter 15 Seductive Pink och är en lite typ gammalrosa med lite korallinslag. Och det jag gillar med den här är att den är väldigt pigmenterad på kinderna, väldigt lätt att applicera, lätt att blanda ut. Men sen så har den också en liten lyster till som gör att man får en liten inbyggd highlight också. Sen så ska det vara någon dupe till Hourglass råscher, jag vet inte om ni har hört talas om dem, men de heter Ambient Lighting Powders eller något sånt där. Och de från Hourglass kostar typ så här $54 eller någonting, så det är ju helt galet. Nästa grej som också jag har älskat en väldigt lång tid, det är Elf's egna liquid eyeliner. Och anledningen till varför jag tycker om den här så mycket är för att man får en sån precision med den här borsten. Den är hur smal som helst, jättelätt att komma åt precis där man vill och göra en så här smal cat eye typ. Men sen någonting som gjorde mig otroligt ledsen var när jag gick in på Elf's hemsida. Och Elf's brittiska hemsida ska lägga ner för att de ville typ utforska nya äventyr eller någonting. Och jag är så himla ledsen för det är ett av mina favoritsminkmärken och jag kommer därför inte kunna beställa därifrån mer. Det finns några butiker i Sverige som säljer Elf, men jag vet inte riktigt om de kommer fortsätta göra det, för jag vet inte om de kommer ha återförsäljare då. Sen har jag en mascara som också är ett ganska nytt inköp faktiskt. Och det är Maybellines nya mascara som heter Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Och borsten på den här ser lite annorlunda ut. Så ser den ut, jag hoppas ni kan se. Den här får jag så himla långa fransar av. Jag vet inte varför Maybelline inte har kommit på den här mascaran innan. Jag får volym utav den och som sagt jag får jättemycket längd utav den. Och ja, men det är väl typ allt man kan begära av en mascara. Den separerar fransarna jättebra. Och det här är verkligen mascaran som jag har sträckt mig efter den senaste månaden. Och de sista två produkterna är två läppstift. Och det första är lite dyrare och kommer ifrån MAC. Och färgen heter Syrup. Och det här är typ den perfekta så här, min läppfärg fast bättre, eller my lips but better. Och det är en ganska sheer färg som blandas ihop väldigt bra med min egen läppfärg just för att den är ganska nära min läppfärg då. Sen någonting på den billigare sidan är ett från Max Factor som faktiskt Vilma Lindberg fick mig att köpa. Tycker det är jättefint. Och det är i färgen Stardust Pink. Och förpackningen ser jättelyxig ut först och främst. Men så ser färgen ut, den påminner lite om Max Creme Cup. Tycker att det är ganska lika i färgen. Den här är lite mer åt det rosa hållet. Men det var allting för mina marsfavoriter. Om ni tycker om månadsfavoriter så får ni väldigt gärna ge videon en tummen upp. Eller om ni bara tyckte om den här videon. Sen får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!